Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi dyka in i äntligen, säger ni, ett full face med smink ifrån sminkmärket ifrån Norge, Makeup Mecca. Och det här är ju liksom en budgetsminkares dröm. Jag har gjort så mycket Makeup Mecca content och genom tiderna och testat så mycket av deras produkter, men nu var det ett bra tag sen. Så nu har jag liksom skrapat ihop och beställt och hit och dit ett full face utav Makeup Mecca. Och jag är så taggad. Det som jag är allra mest taggad i den här videon är definitivt deras nya Soft Tint Serum Foundation med SPF 30. Den kan jag ju säga att man är taggad på. Det finns också lip oils, det finns så mycket här i. Så jag tänker att vi tillsammans hoppar in i det här. Makeup Mecca har inga reklamlänkar, så jag kommer inte länka något där nere, men allting finns på deras hemsida. Och Makeup Mecca är ju helt vansinnigt billigt. Flera av de här grejerna köpte jag när de var helt nya. Jag har lagt dem lite på hög, en del visade jag på Black Friday-haulen och lite så. Men jag tror till och med att jag har fått några av produkterna kanske från Makeup Mecca. Jag är faktiskt lite osäker. Jag fick något paket i höstas som jag är osäker då på om det är med här eller inte. Men hur som helst så har jag ett full face, inklusive verktyg ifrån Makeup Mecca. Jag tyckte att det här kittet såg så himla fint ut, så jag tog och köpte det här där vid Black Friday då. Super tjusigt. Nu hoppar vi in i Makeup Mecca. Alltså det är så många minusgrader ute när jag spelar in det här, så mina ögonexem har bara blossat upp i natt så in i pipsvängen. Så vi får se hur ögonskuggan lägger sig sen, men det brukar nog ut så. Det känns bara mest lite rött och lite småirriterad. Jag är inte så jättetorr, så förhoppningsvis så funkar det. Men vi ska börja med brynen, och jag har tre stycken egentligen brynprodukter. För det första så har de släppt en sån här Flick a Brow, alltså du vet, en sån tuschpenna som jag gillar. Min favorit är ju, ni vet, den här från Rapid, som har både en sån här, ni vet, tuschpenna, och så på andra sidan har den en sån här lite mer traditionell browis liknande penna. Sen så har de släppt en brynpensel, den köpte jag vid sidan om. Det är alltså en sån här med spatel och spoolie, älskar. Och sen så har jag deras nya Brow Lamination Power Gel. Och det här ska alltså vara ett genomskinligt bryngelé som är lite mer för att laminera upp brynen, du vet, som jag gillar. Jag har pratat om det innan, att jag har brutit av alla hårstrån och typ i mina bryn, så de ser lite fuckelifuck ut, men de börjar redan att bli bättre. Så jag tänker att vi börjar med brynen, och det jag tänker göra är helt enkelt, oh, vet ni vad, den här ser precis ut som Benefits applikator. Jag tar den korta, nej, jag tar den långa sidan och jobbar in produkt först i brynet. Så att det finns liksom åt, vet du fan. Jag tror inte att jag är inte så jättebig fan av den här typen av applikator. Mest för att jag tycker att det är svårt att få liksom någon produkt liksom på brynen. Men jag skulle säga att jag är i ett ganska bra, alltså vanligtvis har jag så himla långa och bushy brows. Och det har ju inte jag nu då, som alla hårstråna här ute, de har inte ramlat av utan de har brytits av. Så ja, det viktigaste är hur ni får på produkten, det vet ni bäst själva. Och jag duttar och drar och ser till att det finns på hela brynen. Jag kan också säga det att en sån här typ av gel är inte samma sak som typ ett vax eller du vet någonting sånt. Det är inte samma sak. En del föredrar den här, det blir lite mjukare tycker jag. Nu kommer jag gå in med den här spatelgrejen eftersom jag hade den då. Och när den har torkat lite grann bara, så trycker jag upp dem på plats mot huden. Och sen kommer jag låta dem torka lite till. Men det är bara för att jag vill att de ska vara lite uppåtstående, speciellt här ute nu, eftersom jag har så korta hårstrån där, så vill jag sen fylla i. Och sen så låter jag dem torka lite grann innan jag trycker upp dem en sista gång och sen kör med pennan. Jag tänker att jag öppnar den här den lilla pennan. Jag vet inte vilken färg jag har köpt den här i. Den är dark, står det bara. Och jag hoppas att den här kommer att vara bra. De senaste brynprodukterna jag testat har varit alldeles för ljusa. Men snälla, låt mig gnaga. Plastjävel. Behöver man ha saker så här plastade och plomberade när saker säljs på internet bara? Det. Vem ska hinna använda dem i brevbärare? Okej. Brynet står liksom inte rakt upp så, men det är ändå fint liksom. De är inte heller liksom crustiga på något sätt, utan de känns som när jag har vanlig bryngelé. Oh, den har en lite speciell tipp. Den är, jag ska se om jag kan visa. Ser ni det, att den är som lite platt? Det ser mer ut som en
Jag vet inte, det ser ut som en annan typ av penna. Det var inte helt, den var inte helt, åh, Lord have mercy. Spetsig, nu målar jag lite brun. Färgen är relativt varm, lite varmare än mina naturliga bryn. Och jag säger ändå, jag tror inte att det kommer synas himla mycket nu, men det är en relativt varm brun. Om ni gillar ett väldigt kallt bryn, då tror jag inte det här är perfekt. Men den här lilla applikatorn är ljuvlig att måla med. Det blir verkligen hårstrån, kan jag säga. Alltså mina bryn är så himla ojämna nu, men väldigt fin. Den här tror jag att jag kommer tycka jättemycket om när mina bryn har återhämtat sig lite. Det blir väldigt, väldigt tunna hårstrån. Färgen är inte perfekt, men om det inte finns en mer perfekt färg så skulle jag definitivt kunna tänka mig att ha den här färgen på brynen. Det är bara att det inte matchar min naturliga brynfärg så himla mycket. Med det sagt så är det bara för mig att lägga i lite mer rött eller så när jag färgar dem. Men jag gör ju inte det nu då, eftersom huden under också är lite irriterad efter att de blev lite misshandlade. Superfin penna verkligen. Älskar applikatorn. Det blir superfina streck med den. Man kan också göra mer pigmenterade streck om man vill se. Ljuvlig! Väldigt billig var den här också. Jag tror att jag köpte den när de hade en kampanj. Så typ 20 spänn, men så billiga är de absolut inte. Kanske 150? Eller strax över hundringen. Väldigt bra pris för en brun produkt tycker jag. Ja, nej, mina bryn är långt ifrån perfekta, men det är risk för risk när de är så himla ojämna och så avbrutna och så. Kan liksom inte göra så himla mycket mer. Jag ska ta fram det här penselsättet som jag köpte då. Har 3 stycken ögonpenslar och 3 stycken ansiktspenslar. Och det är en snedskur, jag får se om jag använder den, men jag tänkte i alla fall att jag skulle plocka ur dem ur den här lilla pungen som man fick med. Jag lägger bort pungen här någonstans. Och någonting jag märker som inte jag trodde när jag köpte dem är att de är ganska korta. Och den här är helt sönder, kolla, det är trä där. De här är så korta, ser ni. Så jag älskar inte det, men jag ska använda dem ändå. Jag gillar generellt Makeup Meccas produkter, alltså penslar och så. Men de är inte liksom, de är inte bäst i världen. De har inte släppt någon ny ögonskuggsbas sedan jag testade det senaste. Och ni vet ju att det här är min favorit, så jag använder den här. Alltså deras ögonskuggsbas är okej, vill jag säga. Det är absolut inte någon katastrof, men jag använder min Gloss Gods för att jag orkar inte gå och hämta Makeup Meccan när jag lägger bort den lådan. Men den är okej, den är bra. Men den här är ju min favorit, som ni vet. Så jag lägger den över hela locken, får vi se här om mina eksem ballar ur det då. Man kan ju hoppas inte. När det kommer till ögonen så hade jag faktiskt 2 paletter. Först hade jag den här som heter Brunch och Clock. Jättesöt, jag kanske använder någonting ur den. Jättegullig palett på alla sätt och vis. Men den är ganska så här rosa, och jag tänkte, nu hade jag ändå orange på mig, så jag tänkte att jag skulle göra något väldigt varmt. Och då hade jag också den här, The Four Elements. Och den här är som uppdelad i 4 stycken olika, ser du. De här 2 matchar, de här 2 matchar och så vidare och så vidare. Så jag tänkte att jag kanske skulle använda den här i alla fall, som heter Fire då. Först och främst, generellt gillar jag Makeup Meccas, jag kommer använda, nej, så andra är så liten, jag tar den här, de var väldigt små, jag tar den här ändå. Jag tänkte att jag skulle använda, nej, det var inte vad jag skulle säga. Jag använder den här, jag går in med den här som heter Fire då. Oj, vad fin färg. Jag gillar generellt Makeup Meccas ögonskuggspaletter. Jag önskar att de hade dem lite längre i stock, förstår du? Så att om jag gör en video nu, så när ni tittar på den här videon om 3 veckor, 6 veckor, så finns den kvar. Och så tycker jag sällan att det är, med just ögonskuggsprodukterna så har Makeup Mecca en jävla rullans. Jag saknar verkligen, de brukade ha i det här formatet en färgglad som heter typ neon eller någonting. Det är en av mina mest älskade, mest använda färgglada paletter. Och den har de till exempel inte kvar. Vilket jag verkligen saknar. Jag önskar i alla fall bara att de hade, jag förstår ju, jag önskar att de hade saker längre. Och jag förstår, oj förlåt, nu sparkar jag på er, mår ni bra? det går bra nu, nu tappade jag det i mitt knä, men jag har den här. Nej, men jag bara önskar att de hade saker lite längre.
Så att jag liksom kan få ut mer content åt er liksom. Med det sagt så tycker jag generellt att ögonskuggorna från makeup är, makeup är bra. Speciellt bra för priset. När ögonskuggspenslarna var väldigt väldigt korta. Det här är ju verkligen reseverktyg för mig. När jag har, vi måste spara in på varenda liten platsgrej. Och om jag har så lite plats att inte jag kan ta med mina vanliga penslar, then I'm not going, säger jag bara. Men superfin ögonskuggsformula. Jag har inget negativt att säga om den här första matta i alla fall. Jag älskar också att de inte har speglar och sånt i, så de här är så himla lätta att ha med sig. Man behöver inte orolig över att de ska vad heter det då? Att de ska gå sönder och sånt när man reser någonstans. Bara för att jag sa det, att jag vill ändå testa den här också. Jag kommer ta samma pensel, så kommer jag ta den här mitten som heter Smoothie. Den känns lite i alla fall lite orange. Och sen så bländar jag den över. Den är liksom lite orange-rosa. Oj vad fin. Jag tänker varför inte. Den här penseln var faktiskt riktigt check. De har ett annat kit med penslar som jag använt jättemycket tidigare. Alltid när jag har gjort mina betalda reklamsamarbeten med Becka Becka. Det här är ju inte det. Så har jag använt dem. För då vill jag givetvis gärna att man ska använda deras verktyg och så. De har ett grått set som heter typ så här Pro eller Ultimate eller ja, det är i alla fall gråa skaft. De är svinbra. Om ni vill köpa några bra penslar från Makeup Mecca. De brukar ha så jävla goa kampanjer på just penslar. Typ så här, om du handlar för det här så får du köpa de här för superbilligt eller du vet så. Supersöta ögonskuggor. Jag vill bara, jag tar samma pensel som jag håller på med nu och gå in lite mer med Fire då, som är den orangea. Och bara bättra på lite grann. Så att det blir mer orange och inte så jätterosa. Eftersom jag är så himla orange i mina kläder idag. Vet jag älskar att matcha, vet ni. Det är life. Ta bort lite överflöd så att det inte heller blir för orange här uppe när jag bländar. Jag vill fortfarande att den här andra skuggan ska synas. Jättesöt verkligen. Jag tar en helt ren pensel bara för att jag inte har flera. Det hade funkat om jag hade haft flera samma. Jag ska bara här uppe blanda. Ni vet, jag brukar bara köra en crazy. Så att det är verkligen blandat. Det kommer nog att bli bra när det är klart. Vi ska ha ett skimmer. Jag tar bort bara skuggan på den här första. Jag tror att vi ska ta Fire som är här bredvid. Och lägger den mitt på. Oj vad fin. Jajamän. Däremot så kan jag säga att ingen av de här penslarna var optimalt för ett skimmer. Den här är lite för fluffig för ett skimmer, absolut inte. Vi tar en platt pensel så att vi gör ögonskuggan värde. Jag har säkert några matta penslar här från Makeup Mecca, men jag orkar inte rera till dem. Den här penseln var inget bra till den här. Va? Ska jag ta fingret? Åh. Oh. That's pretty. Mycket bättre. Jag lägger då det här i mitten utav ögat. Lite slopper nu då, för att jag ser ju bara så mycket med ett finger alltså. Stort jävla, en stor jävla hand i vägen liksom. Jag ska lägga ett ljusare skimmer längst in. Jag ska bara blanda kanten här först. Superfint skimmer med fingrarna. Jag är inte den försiktiga typen, men jag tycker att det ramlar ner bra mycket skimmer under ögonen. Det här är inte en ögonskuggspalett som jag nödvändigtvis hade rekommenderat att ni skulle ha. Där ni skulle göra alltså basen först. Jag tror att jag tar den här gul skimret. Längst in bara. Den heter Baguette. Den andra paletten. Oj då. Gud vad den smula. Mm. Jättepigmenterad, jättelätt att jobba med, men det ramlar ner en hel del, så om ni stör er på det, en del människor bryr sig om det jättemycket, en del bryr sig inte alls. Jag är nog egentligen team inte alls. Jag tänker bara på så himla mycket, du vet, vad ni kommer tycka och tänka, alltså vad andra människor föredrar. Och hade jag bara sminkat mig själv och inte tänkt på vad ni skulle gilla och uppskatta och sådär, då hade jag nog inte brytt mig. Men det är mycket som ramlar ner alltså, det kan man inte komma undan. Jag tar bara en liten wipe nu och drar bort det här, och det är väldigt mycket som har ramlat under. Jag hade säkert kunnat minska lite beroende på om jag hade varit lite försiktigare. Men nu var jag inte det. Jag tar bara lite micellärvatten på den här lilla
babywipen så att det glider fint så jag slipper att gnugga så mycket, speciellt nu när jag är så torr här i vinter. Ögonskuggorna är fina. Alltså det visste jag också att jag skulle tycka, men det är inte liksom min favoritformula ever på ögonskuggorna. En del paletter som de har haft är helt vansinnigt fina. Det här är bara okej paletter. Den här ska jag testa lite till, jag gör nog i alla fall minst en look till snart här. The Four Elements tycker jag, men jag ser jättemycket fram emot vad den här liksom, som heter Water då, vad den kommer att ha att göra på mina ögon. Så helt okej måste jag säga. Ingenting groundbreaking, men inte heller någonting fult, utan väldigt, väldigt fint. Jag har ingenting mer till ögonen va, eller? Det roligaste kommer ju här nu till ansiktet. Jag ska också säga det att den här, åh nej! Den här bara ramlade av. Nej okej, den gick inte sönder. Det är en sån här, nu vet man, bara hakar av och på. Men gud. Den här gillar jag verkligen från Makeup Mecca. Kolla, det är ett sånt här mini skrin till smycken. Jag ska åka utomlands snart om några veckor här. Det här ska jag definitivt ta med mig, för jag har två skrin, såna här reseskrin sen tidigare. Men de har inte så jätte, alltså jag får inte plats med alls mycket i dem. De är lite för små. Det här tror jag blir ett bättre variant. Jag tyckte den här var så gullig. Jag tycker det är kul att Makeup Mecca har lite sånt här också. Örhängena som jag har på mig då förresten är också ifrån Makeup Mecca. Jag fick dem här i, det är två smileys här. Jag fick dem i, jag vet, jag köpte såna här Black Friday surprise lådor ni vet på Black Friday, och några av de här sakerna är därifrån, de lådorna tror jag, men då kom de här smyckena där i. Så den är jättesöt tycker jag. Den låg här i. Nu sätter jag bara på lite mascara. Vet du vad jag kan göra innan vi gör det? Det här är en Daily Need Lightweight Moisturizer. Det är med beta-karoten, mango butter och vitamin E. Det är också SPF 30, och det var någon av er som sa du måste testa den här, du kommer älska den. Jag fick lite på munnen och jag bara okej. Och jag kan säga det nu också då att jag är lite känslig i huden nu när jag är så himla torr. Gud vad rinnig. Men, och jag har redan gjort min hudvård idag ska jag säga, men jag lägger bara lite grann, ganska parfymerad, jag lägger bara lite till. Hoppas att min hud tolererar det. Jag måste vara lite snäll mot den snart. Men när jag filmar den här, snart är det helg. Och då ska min hud få vila lite. Inhalningen. Super. Ganska mycket doft. Jag kan inte svara på om det är tillsatt doft eller om det är eteriska oljor. Men det är en definitivt, jo det är parfym i. Tillsatt doft alltså. Men det är definitivt också eteriska oljor i. Men konsistensmässigt jättefin. Vi ska se hur den känns på huden när den har sjunkit in lite. Jag sätter på mig mascaran så länge. Okej, nu förstår jag vad ni menade med den här. Jag gjorde klart ögonen, jag satt på mig på lösögonfransar också. Jag kände att jag behövde det. Men alltså, den här är så här perfekt. För det första, kolla min sköna lyster. Och den är så här perfekt, ni vet, klibbig-klabbig. Älskar första intrycket av den här. Den är väldigt, väldigt lik ni som gillar Indie Beauties SPF 30. För er som gillar, jag vet inte, jag har inga bra idéer, men ni förstår, ni som gillar en ganska glansig och klibbig SPF så är den här inte alls dum. Gjorde det heller inte någon som helst ont på mina eksem eller rodnad eller du vet att min hudbarriär är lite fucked up just nu. Så verkligen bra, nu sparkar det igen, men det är fortfarande bra. Svin, trevlig faktiskt, den ska bli kul att testa lite mer, den ska jag direkt ställa upp i mitt badrumsskåp. Jag har en primer luring, den här heter Illumi. Och det är Get That Gorgeous Glow With This Illuminating Primer, Base For Your Makeup. Okej, okay, ser jag. Wow, jag tror att det där kommer räcka. Den var väldigt, väldigt... Jag ska se här. Jag hoppas ingenting av de här nya grejerna nu, att jag kommer vara känslig mot någon av dem, för du vet, jag orkar inte. Okej. Ja, illuminating var den i alla fall. Säger den att den ska göra något mer. Den har i alla fall silika som är skimret och glycerin. Andra ingredienser är dimethicone, ganska nice för att låsa in all fukt också i huden nu när det är så här kallt. Ja, fin. Jag vet inte vad mer jag ska säga än att den är fin liksom. Jag ska bara sätta bak den här lite mer. Vet du vad jag ska gå och göra nu? Jag ska gå och blöta min svamp. Och jag tror, jag har säkert en Makeup Mecca svamp här i. Men jag vet inte vilken utav dem som är en Makeup Mecca svamp. Är det här en Makeup Mecca svamp? I don't know, men jag tar bara en och går och blöter.
Okej, jag har blött en svamp. Det här är Wet n Wilds svamp. Det är jag ganska säker på att det är det. Den är trevlig faktiskt, riktigt bra. Nu har vi då, det här är jag så taggad på. Det här var det som var mest taggad på i hela den här. Det är kallt här nere nu. Det här är soft, jag var uppe en sväng då och blötte svampen. Och där uppe, när man går upp från mitt sminkrum så kommer man upp till poolen. Där toan är då, den närmaste toan för det här rummet. Och där var det så varmt, så kom jag ner hit igen och nu var det jättekallt. Det här är i alla fall deras Soft Tint Serum Foundation. Det är SPF 30 i den här och 1% Hyaluronic Acid. Och jag har den i två färger. Soft Fair, Soft Light. I have no idea. Jag börjar. Det här är alltså, oj vilken söt applikator. Det här är Fair. Skulle absolut kunna använda den. Hoppas att Light är ännu bättre. Ska vi se. Kom igen nu. Jag har ju verkligen alltid tyckt om Makeup Meccas foundations. Så ska vi spännande att se hur den här är. Ja, Light är perfekt skulle jag säga. Spontana tanken är att Light är perfekt, perfekt, perfekt. Ska bara ta bort Fair då. Eller vill ni se den först? Så här ser Fair ut, lite ljus alltså. Jag tror att jag hade kommit undan med Fair. Men jag använder Light. Jag tar lite till då. Jag gillar applikatorn jättemycket. Supertrevlig! Ska vi ha en liten, vi har ju då tre stycken penslar. Och den här är ju onekligen gjord för foundation. Jag vet inte vad jag tycker om de här penslarna, ärligt talat. De är väldigt billigt gjorda, det ser jag så här. Men jag testar. Och den här är också väldigt wonky för att vara en kabuki. Alltså för att en kabuki, som det här heter den här formen, ska funka. Oj vilken fin foundation. Ska funka som en foundationborste. Så måste den ha lite, den måste vara följsam och lätt och mjuk, men den måste vara lite stadga i den så att den faktiskt bländar ut. Den här bara drar runt, den kommer alltid att vara streaky och den har tagit upp jättemycket produkt. Den kommer alltid vara lite streaky för det är svårt att jobba in med bara en sån här produkt. Så glad att jag gick och blötte svampen. Jag gillar också den här typen av foundation, är också finast med en svamp alltid tycker jag. Jag kan väl dra runt den här lite med foundationborsten. Jag kan säga något spontant att jag tycker att det där borstkittet absolut funkar. Men inte mer än så. Vad ska jag säga här nu då? Den är jävligt fin. Den är faktiskt ganska, alltså jag vet att den hette bara Soft Tint Serum Foundation. Men jag förväntade mig nog lite mer lyster. Tänk att jag har ett, en ganska oljig SPF då. Och den där illuminating primern. Jag vet att jag är, alltså jag har aldrig i hela mitt liv varit så här torr. Alltså jag har verkligen inte det. Så att jag tycker att det är lite svårt då. Oj. Jag bara ta lite mer här i mitten av ansiktet. Den där foundationborsten tog så himla mycket bort. Alltså jag förstår ju att jag är väldigt, väldigt torr nu. Jag har aldrig varit så här torr som sagt i hela mitt liv. Men jag hade nog ändå förväntat mig lite mer lyster. Men fin alltså. Väldigt lätt på huden. Okej, låt oss undersöka. På de allra torraste områdena, i mitt fall är det här. Och mellan brynen och precis under ögat här. Så är den inte, ja lite här precis i, liksom där jag snorar hela dagarna. Fin, men på de ställena så är den inte perfekt. För att jag har textur. Med det sagt så är det väldigt få foundation som är perfekta på ett sånt område. Jag bara, hur du, dina tänder, har dina kryddor här. Fin alltså. Riktigt fin, måste jag säga. Vad tycker ni om den här basen? Definitivt en utav Makeup Meccas bättre. Om den här sitter fint så skulle jag säga att den här kommer vara en utav deras bästa. Den är inte direkt kladdig, alltså oljig, utan den torkar ner någonting utan att kännas liksom matt eller kluven så. Så jag tycker ändå fint. Tycker jag. Och Light passar mig alldeles utmärkt. Jag har en Twist Up concealer från Makeup Mecca också som heter Rise and Shine Highlighting Pen. Och jag har Ivory och Ivory. Jag har två Ivory. Det behöver jag inte ha. Jag behöver inte bryta båda. Ofta råkade beställa två. Eller så kanske jag fick en från Makeup Mecca. Jag kanske fick en. Och köpte en. För jag vet att jag har köpt. Men jag kommer inte ihåg vad jag fick i PR liksom.
Okej. Den är väldigt gul ivory kan jag säga. Inte så skön på eksemen. Det är i och för sig inte så mycket produkter som är skönt på eksemen, men väldigt gul färg. Torkar också ner väldigt snabbt, ser jag. Ser ni att den torkade ner väldigt snabbt, för nu har den fått foundationen och lossnat på näsan. Concealern är en pass, 100% pass. Den har lyft på foundationen på flera ställen och så. Den är inte fin under ögonen. Kolla vad fint den la sig, eller vad mycket den la sig direkt. Jag kan säga direkt att concealern är ett pass. Foundationen är ett, en tumme upp. Concealern är inte det, det kan jag säga direkt. Alltså jag testar så mycket concealer genom. Jag har testat så mycket sminkpunkt att en del produkter, det vet jag bara direkt att det här, det blir ingenting med det. Jag hade en liten konflikt när det kommer, jag tror inte jag behöver säga mer än så om concealern. Jag hade en liten konflikt när det kommer till basgrejer. Liquid Illuminator och bronsen har de haft förut, men de har bytt förpackningar och därför undrar jag om de inte har bytt formulan också. De har också släppt då liquid blush i den här, men jag har alltså tre andra blushformulan. Jag har köpt de här. Det här är cheeky blush, crème blush. Jag har ett crème blush i, vad heter det? Sån här format. I don't know what it is. Men lägg ägg! Släpp in mig! Jag var taggad på den här för att den ser ut att vara i samma förpackning som bronser. Krämbronsen är ifrån Makeup Mecca som jag älskar. Alltså älskar. Och jag var taggad, men jag kanske testar i en separat short eller så. Vill ni se det? Men snälla, släpp bort det. Jag vill bara se hur färgen ser ut. Oj, vad fin. Åh, mitt munsår ballar också ut. Och sen har jag också en... nu rör jag upp det här munsåret. Great gräs. Melting Matte Blush. Alltså de har släppt så mycket blush-produkter. Alltså jag är taggad på att testa dem. Samtidigt som jag känner att jag vill testa de här tre liksom tillsammans. Vad tycker ni? Ni kan ju inte svara på det. Jag måste ju ta beslutet själv. Jag kör de här. Jag börjar med bronsen. Det är alltså Liquid Bronzer och... Sunkist heter den här färgen. Shake well before use, I will. Släpp in mig direkt. Åh, vilken härlig förpackning hörni. Åh, mina tänder. Oj, oj, oj. Jag vet inte vad jag ska göra, jag tror att jag gör så här. Jag tar ut en pipett på. Jag gillar verkligen förpackningen. Det är precis, alltså den här är smockfull. Och förpackningen runt omkring, det är ingen uppfyllnadsförpackning. Så den här är sjukt lätt att ta med sig. Okej. Jag börjar på den här halvan. Sen tror jag bara, jag tar av det som är på fingret. Sen bländar vi. Den här var pigmenterad. Oj då. Oj då. Den här var väldigt pigmenterad, jag får nog dra av lite på sidan. Jag får nog jobba över lite här tror jag. Annars kommer jag se ut som, jag vet inte vad. Är det här verkligen samma formula de har haft förut? Det tror inte jag. Oj, vilken fin färg och alltså tonen. Jag tog bara lite mycket bronsar. Ni vet, solpuder. Det här är ju då sol. Jag duttar bara lite så här. Och så jag kan få lite mindre på den här sidan. Oj, oj, oj. Jag kan säga att den här var väldigt pigmenterad. Jag kan inte minnas att den förra varianten av de hade av den här var så här pigmenterad. Men tonen är ju dödligt fin. Jag ser verkligen, alltså som sagt, så fort jag har bländat ut den här nu ska ni få se. Jag måste bara ta bort det här så inte det här brunar in överallt. Jag behövde så himla lite produkt. Otroligt fin ton. Jag hade använt lite mindre nästa gång som sagt, men jag ser verkligen, jag ser ut som att jag varit i solen med den här tonen. En del bronzers får man inte alls den effekten utav för att det inte är, vad ska man säga, min hudtons solkyssthet, förstår ni vad jag menar? Alla ser inte likadana ut efter man har varit i solen liksom. Men det här ser bara ut som att jag redan har varit på Bali. Inte som att jag precis ska. Wow. Bronzer, dödlig, älskar förpackningen. Det här är definitionen av att trycka in mycket produkt på lite yta. Den här är 10 ml, den kommer hålla er forever. Vi fortsätter med samma formula då. Ah, helvete. Åh, jag knäcker den typ. Nu ska jag få upp den annars då. Och nu tar jag bara 2 droppar.
Cause I'm not gonna need me anymore. Jag trodde ens att jag hade räckt med en. Oj, oj, oj. Ja, det hade räckt med en dropp, jävel. Ja, ja. På med två! Mm. Okej, inte lika pigmenterad, men aj, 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 vad fin. Lägg av! Perfekt ton också. Varm, korallig. Perfekt ton till den här ögonsminkningen också. Lägg av, det ser ut som att jag har varit på Ibiza. Jag vet inte var influencers hänger någonstans. Jag kan berätta för att jag fick jätteont i tanden av att jag gjorde sådär nyss. Superbra. Så visa inte det här för min tandläkare. Då kommer de ta ifrån mig tandläkareförsäkringen liksom. Och då är gumman ute på jävligt djupt vatten. Jättefint rouge. Låt oss hoppas, den här gick i alla fall skruva upp. Låt oss hoppas att highlighten är lika fin. Nu tar en dropp av den här då. En pipett på första, två droppar och nu en. Jag ska nog ha en liten pensellar. Eller ska jag det? Jag tar en sån här liten, tror jag. Oj, vad fin. Den här ser ut som den har varit innan. Alltså den gamla förpackningen. Den här är ljuvlig. Okej. Love. Makeup mäckis alltså. Den här, alltså den gamla, alltså bronsen kan ha varit samma formula, jag har inte använt den på så himla länge nu, känns det som. Men blushen är ju ny då ju, men highlighten känns ungefär, den har jag använt mest av de flytande produkterna sedan tidigare. Och det här är nog, om jag ska vara helt ärlig, en av de bättre kräm eller flytande produkterna som Makeup Mecca har i sitt sortiment. Kinderna ser ljuvliga ut, älskar. Just nu så ser jag lite koko ut för att andra eyet är så himla ljus, men jag tror det kommer lösa sig när jag mattar ner lite. Så himla himla fint, verkligen. Pudret som jag har heter Matte Your Selfie Setting Powder. Och det här ser ut som ett hella. Det står No Flashback Setting Powder. Det tror jag på när jag hörde. Eller när jag testat. Åh nej. Mer plast, helvete vad saker är plomberade. Alltså de är så jävla plomberade, de bara, inte en jävel ska komma in i de här förpackningarna, säger de. De sitter på kontoret och bara, oj då, nu ser det ut som att jag har kokain i hela knät, men åh, jag vet inte hur kokain i hela knät ser ut, men jag spekulerar bara. Puderpuff också från Makeup Mekis. Oj, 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 nu är det verkligen, överallt är det vit puder. Jag älskar att när jag var... För första gången i mitt liv i december så var gumman på Spy Bar i Stockholm. Någonsin. För det första så är jag inte klubban eller baren längre direkt och hänger. Men Matilda följde 30 så vi var på Spy Bar på natten efter våran, eller hennes 30-årsfest. Och då förväntade jag mig, vet, så här, illusionerna av bara så här, sprit i alla hörn, folk bara vaska champagne och bara dra linor i hörnen. Det gjorde, så var det inte. Det hade kunnat vara. Och det tänker jag nu på varje gång. Jag ser till att ingen produkt sitter i mina små rynkisar och sen pudrar vi. Kolla kokainhänderna. Oh my goodness. Okej, snälla Margareta, sluta skämta om kokain. Basic ass puder. Inte ett dåligt puder, och ger det inget flashback så är det definitivt ett okej puder. Men jag föredrar ett lite grövre puder. Ett sånt här otroligt finmalt och vitt puder. Tycker jag, oavsett om man får flashback eller inte, så får man en tendens att det ska vara väldigt, vad ska man säga, det syns väldigt tydligt vart man har pudrat och vart man inte har pudrat. Och jag lever inte det livet. Jag gillar inte det livet faktiskt. Och så en jävla setting spray också, den kan man inte definiera på något annat vis i den här videon än att den heter Stayer Infused with Niacinamide Shake Spray och Set. Och jag gör just det. Nu ska jag se hur misten är framförallt. Fin ändå. Mm. Jag gillar den här typen av mist. Intensiv men väldigt fin. Alltså man då, det kommer mycket så att man faktiskt får på sig någon jävla spray någon gång. Men inte så mycket att det bara, åh, förstår ni vad jag menar? Jag kan inte säga någonting om det. Luktar ingenting direkt. Känns inget konstigt. Jag kan inte säga ett skit om en setting spray i första intryck. Än att den känns bra, snygg förpackning också. Which I like. Jag ska bara fixa klart ögonen så ska vi gå in på det roligaste. Läppoljorna.
Alltså, jag svär, hur ni någonsin lät mig vara blond eller vad jag nu var är något helt annat, för att det finns ingenting som är så snyggt som så här mycket färgglad smink till det mörka håret, alltså. I will refuse it forever. Vi har ju då läppoljor ifrån Makeup Mecca. Och de har haft läppoljor innan, men det här är två nya färger. Det är Fiery och Tasty. Och jag tänkte att vi kunde testa, så ni får se hur båda färgerna ser ut. Men jag lägger, jag har de här läpphänderna, men jag kan inte för livet hitta dem. Så därför så plockade jag med en i orden. Och det här är Amor. Och jag undrar om det här kanske inte är en ny färg, för att jag tror inte att jag känner igen den här färgen. Oavsett så är de här läpphänderna från Makeup Mecca en av mina favoritprodukter ifrån märket. Oj. Åh nej. Det är en sån här. Åh nej. Går den här inte att vässa eller? Ser ni, den är nedtryckt. Lägg av, är det här en vässpenna eller är det här? Nej, vänta då. Give me one minute. Okej, okay, jag hittar min vässpenna. Jag hittade pennvässan. Det här är i alla fall Amor då, som jag lägger på hela läppen. Jag kan säga att den här färgen är sjukt lik en natural på mig. Från Makeup Store. Riktigt så 90-talsporrig. Gud, i den här videon pratar jag alltså om porr, kokain, spybar. Det går så jävla bra nu. Jag tar bara en pensel, vilken som. Och bländar den här lite innan. Förlåt, men den här läpphärnan har de inte haft tidigare, tror jag. Eller jag har i alla fall inte haft den. Den här är så fin. Det här är typ den perfekta bruna läpphännan för er som gillar 90-tals läppen. Okej, okay, jag tänker testa båda. Jag tänker bara köra en halva läppen sida så ni får en bild. Den ena kommer vara varmare liksom och den andra kommer vara kallare. Oj oj oj. Glansig 90-tals läpp. I'm all for it alltså. Jag skulle säga att de är väldigt lika. På en läpppenna. Här ska ni se skillnaden då. Det är inte jättestor skillnad och det blir inte heller det på ett lippgloss. Eller på ett en läppolja. Men formen på de här är sjukt trevliga. Och den här 90-tals gloss i lippen. Jag lever för den. De här är så trevliga. Vill ni ha en bra läppolja? Definitivt de här. Jag har pratat om dem väldigt många gånger tidigare. Jag gillar att de har släppt utan glitter. För de flesta av de äldre har glitter i sig. Och de är jättefina. Men oftast vill inte jag ha en glittrig och glansig läpp, utan jag vill ha en glansig läpp bara. Och där har Maggie sen testat nytt smink från Makeup Mecca. Som vanligt alltså, lämna alla kommentarer nedanför. Om du gillar den här typen av videon, glöm inte bort att trycka tummen upp, det betyder jättemycket för mig. Det ökar liksom engagemang och därefter också kommer YouTube att pusha ut mina videor till nya människor. Och det här kan få fortsätta vara mitt heltidsjobb. Angående nyheterna då, så finns det en del saker som sticker ut åt båda hållen. Ögonskuggorna är rätt liksom, they are what they are, samma sak med penslarna. Concealern tycker jag ni kan skippa. Foundationen är jättefin. De här flytande grejerna, så himla fina. Läppgrejerna är jättefina. Pudret OK. Setting sprayen svårt att säga. Men över, all over liksom, så tycker jag jättemycket om det. Jag tror verkligen att jag kommer tycka om brynpennan så fort mina bryn har återgått till sina tillbaka, liksom till sina vanliga bestyr, om man säger. Så tror jag att jag kommer tycka jättemycket om det. Hoppas att ni har gillat dagens video. Lämna era tankar som sagt nedanför, det betyder jättemycket för mig. Och glöm för tusan inte bort att prenumerera om du har kommit så här långt genom videon. Gillar det du ser så vill du se mer. I promise you. Tack för att ni tittade, så syns vi igen i min nästa video. Mwah!